Hallå allihop och välkomna tillbaka till Stora Sundby. Till att börja med så vill jag faktiskt be om ursäkt. Allt material jag spelade in innan. Det var inget ljud på det tyvärr. Så det blir ganska mycket timelapse. Men som sagt, kolla på timelappen och så går vi igenom allting. Så häng med. Thank you.
Jag hoppas ni gillade lilla timelappen. Jag är bara inne och kollar grisarna. Ni har ju då förstått lite vad som har skett. Det är nämligen som så att min fruga har varit på mig nu ett tag och sagt att hon gärna vill börja med mjölkproduktion. Och vad vore då bättre än att jag faktiskt byggde mjölkproduktion, men däremot så var hon inte sugen på kor. Så jag byggde detta helt enkelt. Ett får, ja, där hon kan mjölka får. Arla och godkänt. Att vi levererar till dem. LRF tyckte det var en bra idé. Så vi har skaffat hem lite får. Och kollar man. Så. De har fått hö. Det är så ni. Och de behöver ju först lamma. Men det kommer ju. Så att vi gör. Vidare. Så tyvärr fick vi offra en del mark här. Men vidare här, så på denna biten här har vi faktiskt satt gröngödning. Vilket så här i efterhand kanske var lite onödigt. Det hade nog varit bättre att gjort gräsfält på det. Men det blev inte riktigt så. Och likadant det här fältet här borta. Där vi satte sojabönor. Där har vi nu ringvältat. Så att ja, frön är bra i backen, ni ser. Snyggt och prydligt. Det i sin tur ökar ju avkastningen lite. Däremot har jag inte brytt mig om att göra det på gröngödningen. Det är totalt onödigt. Så att där. Men sagt, det jag kan visa är, du har ju belysning i stallet. Ska vi se. Ska vara belysning i stallet i alla fall. Och jag har dragit strömmen härifrån. Grävt en meter ner. Grävt en meter ner här med. Och sen bara i rätt upp här. Så det går längs den stolpen där och hela vägen. Det var det smidigaste. Vidare kan jag ju säga att när det kommer till grisning så är vi 2 månader ifrån ungefär. Och tyvärr så har vi fått en del ogräs här. I vårt vetefält. Som för övrigt ser helt okej ut. Vi skulle kunna ogräshava det. Vänta, vänta. Jaha, svinamåla. Ja, vi skulle kunna ogräshava det, men vi har inte ogräshav och vi ligger 50 000 back nu. Vi har 50 000 i lån tack vare detta bygget. Så vi kommer ju då att behöva köra en del i skogen för att få igen pengarna. Så att vi kommer. Vi kommer ju börja med att ta ner sånt här. Så att vi kommer. Små tallarna. Jag hade ju som sagt. Det var ju rätt mycket material som tyvärr försvann. Eller ja, försvann och försvann, men som blev inte som jag hade tänkt. Alltså detta är ju knappt virke, så att sen tar vi han där. Jag vet bara inte riktigt var vi ska lägga den. Vi kan lägga den här vid, tror jag. Så att vi har. Den blir rätt lång faktiskt. Lite för lång. Ni såg kanske att jag lyfte upp höbalen. Jag kan säga att det verkar rätt så duktigt i min rygg efter det. Så att jag. Den vägde ju lite grann. Men detta här betyder ju att vi kommer behöva skaffa hem grejer för höproduktion.
Helt enkelt. Tids nog. Även där behöver vi ju få igång produktionen. Helt enkelt så att vi får in de pengarna. För det jag tänker är ju att höet blir ju väldigt lämpligt att förvara här inne. Är under tak. Går staplar rätt så bra här. Fönstren är ju inte direkt ett hinder. Däremot tror jag inte vi kör fyrkant, utan jag tror vi kör rundbal. Billigare utrustning. Vi kan frakta dem med lastan, vilket är bra. Så att det är ju ingenting som hindrar. Helt enkelt. Jag tänker vi tar bara några träd här lite snabbt. När vi ändå är här och håller på i skogen. Eller ja, i skogen. Men... den blir inte rolig att få upp. Så att den inte blir... Wow! Den är bara stycken. Så. Ska vi se. Jag tror att detta här är ju inte snack om att det finns något virke i detta. Så att det inte är. Så det blir ju massa med på den. Tror jag. Får jag när vi kan släpa upp den. Oh. Det får ju bli massa av detta. Helt enkelt. Så att det får bli. Så att det är ju inte jättenoga hur vi sorterade. Utan det är bara att lägga rubbet här i. För tanken jag har då det är att vi, när vi väl har börjat få upp lite, när vi väl har börjat rensa här på gården, att vi då helt enkelt lånar, köper eller på något sätt får tag på en timmervagn. Den är ju bara jag ved om. Det var jag ved av den. Jag vet bara inte vad vi ska slänga ved den. Har vi någonstans där jag inte har någon nytta av den? Ingen aning. Vi har kanske för lite skjul. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska slänga den då. Så jag inte vet. Inte för att det spelar någon stor roll egentligen. Om jag ska vara helt ärlig. Utan sagt, vi kommer ju då hugga ner björkarna här. Hugga ner tallen. Tids nog kommer vi ta bort stubben. Så vi kommer göra. Veden. Jag vet inte riktigt vad vi har för lösning på veden ännu. Men på något sätt måste vi få nytta av veden. Om det så är att vi kör iväg ett lass eller två till någon. Och på så sätt få betalt. Det är ju också fullt möjligt så. Det är inte för att det liknar någonting, men vi skulle ju även behövt expandera lite markmässigt. Så att vi skulle behövt. Jag har även pratat lite med han som köpte våran, eller ja, farsans gård. Och han håller ju även på med en... alltså han håller ju på att få ordning på gården. Det kan jag inte säga någonting om. Han gör ett väldigt bra jobb där. Så om ni vill följa det, så säg till så ska jag prata med han. Och så ser vi om vi kan göra något samarbete med han.
helt enkelt. Han verkar inte vara helt omöjlig, om jag ska vara helt ärlig. Alltså, den här var ju väldigt såg jag på. Inte för att det är mycket mer än... Här blir det faktiskt här någonting. Jag lär ha ett helsike med att ta hand om detta. Så jag lär ha. Tyvärr. Rikt fall som helst. Ja, det är väl knappt lönt att klassa denna som massens. Så att det inte är. Jag vet inte ifall sågverket är så intresserad utav den. Men nu har vi den. I alla fall. Jag vet inte om det hade varit bättre att lägga björken för sig och ta björkmassan och sen barrmassan för sig. Det får vi se lite. Men det jag skulle berätta i alla fall är att han som har köpt gården, han håller ju själv på lite, och visst, han har ju inte varit så aktiv detta året. Men om ni vill, skriv gärna en kommentar och gör tummen upp. Så ska jag prata med honom och se ifall han har lust att bli en del utav detta. För då tänkte jag liksom att kan man variera lite. För då skickar han material till mig och så redigerar jag ihop det bara. Så att jag gör. Så det är en tanke. Skriv jättegärna vad ni tycker om det. Får några väldigt bra här. Låta gräset växa upp lite bara. Men, mina kära tittare. Jag ber om ursäkt att detta avsnittet blev lite som det blev. Jag vet inte riktigt varför det inte... ljudet kom med. Jag måste ha kommit åt någon knapp eller någonting på kameran som gör att den inte tog med ljudet utan bara bild. Men jag hoppas ändå att ni gillar avsnittet, och så ses vi snart igen. Hej!